Hej på er och välkomna till en ny video. Idag har vi en gäst, Ofelia är tillbaka i nytt format. Så det ska bli jättekul, för att idag så är det nämligen så att vi ska fira min födelsedag med lite tjejkompisar som kommer över. Och då tänkte jag att det var jättekul att göra en Get Ready With Us. Så det, just det, jag vill göra en TikTok. Vi ska göra en TikTok, men vi ska sminka oss tillsammans med och svara på frågor. Vi återkommer. Okej då, en liten stund senare så har vi påbörjat vår TikTok. Så ska vi se vad vi har för roliga frågor. Okej. Hur lärde ni känna varandra? Det var i stallet. Det var i stallet. För att jag blev ju medryttare på min nu häst. Och Ofelia hade ju sin Polly. Hon hade sin ponny Polly då. Och så var ni stod ju i boxen bredvid. Ja. Och jag får typ ihåg första gången vi pratade. Vi red ju ut. Det var typ första gången vi verkligen pratade om saker. Men sen så hade vi väl pratat lite i stallet så. Har vi samma? Ja. Ja, det har vi. Kingen. Verkligen, den är jättebra. Ja, det är den. Hur minns du det? Men jag minns det som att, alltså som du säger, att vi hade väl typ hälsat innan. Och sen så var det att jag skulle... Du frågade om jag ville rida ut. Ja, för att jag tror att du skulle rida ut. Och så frågade du om du ville ha sällskap. Ja. Ja. Jag var lite rädd, men... Men det ville du. Ja, det ville jag. So romantic. That's where our love story began. Jag är helt knallröd. Jag måste blöta min beauty blender. Preparations. Yes. Vet du, jag gjorde det innan. Vad du är duktig. Så himla rutinerat. Så det var i alla fall så det började. Och sen fortsatte vi att rida ut. Vet du vad, igår så kollade jag faktiskt... vad var det jag kollade? Jag kollade när vi först började skriva på Instagram. För vi började skriva på Instagram. What the fuck? Wait, what the fuck? Det var i augusti 2020. Sen vi la till varandra på Snapchat. Det var faktiskt lite, alltså, bra tag senare. Det var i mars. Var det? Ja. Så att jag tror att vår vänskap var först så att vi red ut och red i stallet och typ så här. Vi möts i stallet imorgon klockan 6 och red vi tillsammans. Och sen så la vi till varandra på Snapchat ett tag och så började vi hänga utanför stallet. Och då är ju frågan också hur länge vi har varit vänner. Och vi, då blir det ju 3 år. I år, va? Ja, men det blir det. Jag kan inte med matte. Det är inte helt lätt. Ja, men 3 år. Alltså, det är ändå bra jobbat faktiskt. Verkligen. Att vi stått ut. Men var på semester grejer. Ja, alltså vi har... Vi hatar inte ens varandra liksom. Nej, alltså en vecka med varandra är ganska sjukt utan att bråka. Alltså verkligen dag in dag ut. Och resa tillsammans, det är ju också så här lite stressmoment också. Ja, det är förvånansvärt bra faktiskt. Verkligen. Och någon undrar hur gammal du är. Jag verkligen interrogate you. Det börjar vi med. Det är bra. Jag är 03. 03. Ja, så jag fyller 20 år. Stora tjejen. Vad var första intrycket av varann? Vågar du säga först? Jag kommer typ inte ihåg. Men alltså, jag visste ju redan vad du var. Så det är liksom lite svårt. Men typ såhär utifrån hur jag är på mina sociala medier. För det är ofta såhär folk som frågar. Är hon likadan på sociala medier som i verkligheten? Ja, jag tyckte det var blyg. Ja, jag var extremt. Eller jag, ja, för det var jag ju för några år sedan. Men det var du också skitblyg, vet du det? Alltså, du var så blyg i början. Vad är det? Ja, alltså du är en helt annan människa nu. Men grejen är att jag är också en helt annan människa nu. Ja. För alltså, det har ju varit mycket... För det var ju... Hur länge hade jag och Carl varit tillsammans? 1 år? Bara? Eller? Nej, 2, eller? 1,5 år typ. Ja. Ja, det är ju han som har gjort mig lite mer badass. Jag var inte så badass i början. Det var inte jag heller, tydligen. Jag tyckte nog jag var väldigt... Jag tycker att jag har gjort dig badass. Jag tar på mig det. Jag hade kommit längre i min börja bli badass... Ja. Fas, eller nej, utveckling. Ja. Och sen så tog jag med dig på det tåget. Ja, it was well needed. Hur kände du? Nej, så att vi båda var ju blyga när vi träffar nya människor. Ja. Liksom, så det var vi ju såklart då i stället. Men sen,
Sen it blossomed. Ja. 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 Men så typ vågar, jag vill typ inte heller vara så här på. Eller du vet. För jag ville nog inte att du skulle tycka jag var jobbig. Nej, jag var så glad så. Jag bara, äntligen någon som vill rida med mig. Mm. Det var en fråga då ifall hon, du visste vem jag var innan då. Ja, det visste jag. Jag försökte. Och hur navigerade du det? Det var det du skulle komma in på nu. Men för jag låtsades nog, jag låtsades ju inte ens att nej, jag inte visste. Nej, det var liksom ingenting du dölde liksom. Nej. Det var ju första gången vi red ut tillsammans och sa du, ja, jag kollar på dig. Jag mår dåligt. Fast jag känner bara, man kan inte, det är ju jättepinsamt. Du bara, nej, jag har ingen aning. Ja, för det är det som är det värsta. Om jag träffar folk som typ ska låtsas som att de inte vet, för att det ska typ vara bättre. Lite cool typ. Ja, att det ska få mig att bara, men den här människan jag umgås med. För att annars, jag menar, det är bättre att bara säga, jag har sett dig. Alltså vet vem du är, bara för det gör ju så här, så att det inte blir något fake liksom. Ja, men det gjorde jag. Det var en idol. Lisa håller ett ljus. Jag skulle inte varit en idol. Alltså mina ögonbryn var ju att diskutera. Jag hoppas inte du tog efter dem. Seriöst. Jag gjorde inte hela Sverige det. Men hade du sniglar? Ja. Men har jag inte visat bilder? Jag vet inte, jag tror inte. Men alltså sniglar liksom. Nej, jag kan inte snigla, men alltså, det var någon period då de var väldigt mörka och väldigt alltså skarpa. Så I was the snail queen. Ja, alltså jag kommer ihåg att min spanska lärare bara, oj. Hon sa verkligen bara typ, oj. Nej, men gud, stackare. Han är bara, jag sminkar dig. Jag bara, ja. Om du har någon kille? Ja. Ja, det har jag. Och det är också någonting som gör att vi har varit så lika varandra, för att vi har ju, jag har ju varit tillsammans med Carl i 4 år. Och du och Isa har varit tillsammans i 3 år. Uh-huh. Och att det är våra båda så här första killar. Och att man känner så här, det här är lite the one. Och att vi har haft det väldigt enkelt så. Ja, men den första var rätt. Det har varit stabilt hela tiden. Ja, och sen är det så roligt att de är så nedrans lika. Alltså, jag är typ helt vit i mitt ansikte. Men jag tror det är ljuset. Trust the process. För att du ser inte ljus ut från mitt håll. Men ja, de är väldigt lika. De är jättelika. Ja. Alltså, bara lite åldersskillnad liksom. Och han det är typ en nackdel för Carl att han är lik någon som är 03. Men eller, alltså Isak för att han är gubbe hela tiden. Ja, det är ju det. Ni båda har ju lite så old soul. Ja. Jag har ju så många gånger sagt fel på din ålder. Ja. Ja, vi är lika gamla! Ja. Eller vart är du? Men du är redan på ögonbryn. Nej, men jag kör bas, ögonbryn och sen fortsätter jag med typ kontor. Vad tycker ni är x på en kille? Jag har väldigt specifik. Men jag tror att det är innan. Ja, intressant. Men alltså det är inget så. Det är verkligen bara att jag tycker att det är ett jättestort ick. När killar har, alltså tänk dig en sån här pufferjacket. Mm. Och sen tar de på sig den och kollar inte om luvan är liksom. Ja, som när den är såhär, luvan står. Ja. Det är mitt enda. Ja. Som jag kommer på liksom. Ja, sen men, så de är assholes typ. Ja, och jag menar, det ska man inte ens behöva säga ett ick. För det ska bara vara en självklarhet egentligen. Ja. Alltså, don't be with an asshole. Jag vet inte. Jag kan bara utgå från Carl. Jag kan bara utgå från min egen pojkvän. Jag vill inte mobba honom. Han går lite roligt ibland. Och jag får lite panik. Stackars Carl. Det blev en mobba Carl. Rose istället. Stackars Carl. Nej, men han är inte så här försvar. Stackars Carl. Nej, men han är jättegullig när han går. Jag skojar bara. Nej, men alltså X, jag vet inte. Alltså, jag hatar killar generellt. Det mesta de gör är ganska icky. Ja. Alltså, vi är proud men haters. Verkligen. Ärligt alltså. Vi kommer säkert få massa hat för det. Vad ska ni göra idag? Ja, vi ska. Jag ska ha över några vänner, bland annat Ofelia, om hon är redan här. Och alltså den här kvinnan är ju sjuk i huvudet, för att hon har gjort högskoleprovet idag. Ja. Och sen är du nu här. Alltså du har varit i en sal i typ 8 timmar. Med lite pauser. Men alltså. Det var lite hemskt. Alltså till alla som funderar på att göra det. Bara gör det. Bra. För att det var inte så hemskt. Skönt. Alltså så här, ja, jag är trött. Men liksom. Ja, och det blir man ju om det mesta. Men det gick liksom fort. Ja. Och det är ändå värt det ifall man liksom typ
behöver det liksom. Ja, men precis. Det var inte så farligt som du trodde liksom. Nej, det var verkligen okej. För det är verkligen det. Man löser det mesta. Ja, faktiskt. Sen var vissa grejer jättesvåra. Mm. Ja, jag menar, så är det ju. Man alla har ju olika grejer de är bättre på och sämre på. Ja, men verkligen. Liksom. Vad gick Ophelia för gymnasielinje? Jag gick ekonomi och juridik. Är du nöjd över den? Ja. Och vad har du för tips till folk som ska börja gymnasiet? Hur de ska tänka? Alltså, jag skulle säga att det är inte så viktigt vad man väljer för linje. Eller såhär, okej, det lät lite... Men det är typ att det är högskoleförberedande, ja, kanske är mer viktigt. I alla fall för mig var det väldigt viktigt. Ja. För att jag ville plugga vidare. Mm. Och så är det liksom, alltså gymnasiet går jättefort. Mm. Sen så hade jag lätt för skolan, liksom. Mm. Men ta någonting, alltså om du känner att du vill plugga vidare, ta något högskoleförberedande. Det spelar ingen roll om du går samhälle, om du går ekonomi. Mm. Om du tycker det är jättejobbigt med naturämnena, gå inte natur. Mm. Jag gick inte natur för jag tycker det är tråkigt. Mm. Men liksom, något högskoleförberedande. Mm. Och bara klara dig igenom det. Börja på gymnasiearbetet i tid. Ja. Oh. Så blir det inte jobbigt. Nej, det är typ, det är typ det. Och så här. Ja, jag gick ju ekonomi och juridik. Och det var typ, jag gick ju bara matte 2. För att, egentligen är ekonomi matte 3 också. Mm. Men det var typ lite, nästan lite ekonomi samhäll. Eller typ såhär, ekonomi beteende nästan. Mm. Så det var en trevlig linje, om det finns i er svar. Ja, men jag kan tänka mig alltså så här, något som är ganska så, om man inte vet vad man vill göra, att man kan ta någonting som är ganska brett, precis. Och så natur är ju verkligen en jättebra linje. Det var att det hade inte passat mig liksom. Ja, nej, exakt. Ja, det här, alltså de här frågorna är verkligen interrogation för dig, men det får du övla med. Alltså någon gång borde vi göra så här, lösa era problem. Ja, det är jättegott. Men nu är det en bra start för att lära känna dig. Just det, jag ser om jag är en rimlig människa och tar råd från mig verkligen. Vad jobbar Ophelia med? Är det plugga hon? Just nu pluggar jag filosofi på högskolan. Cute. Ja, det är lite gulligt faktiskt. Men så jobbar jag typ timmar. Men gud. På en bensinmack. Ja. Och sen så, ja, jag ska jobba det i sommar, heltid. Och planen sen? Jag har sökt högskolan till hösten. Ja, det här är ju sorgen då i mitt liv just nu. Så jag har sökt gymnasielärare på Uppsala universitet. Alltså, trodde du det när du gick gymnasiet att du skulle söka till gymnasielärare? Nej, jag blev jättearg när min lärare tyckte att jag skulle bli lärare. Nej, vad roligt. Alltså hon bara, för jag ville bli jurist. Men för det här minns jag att hon hade sagt till dig. Och jag blev jättearg. Alltså jag blev alltså arg. För att jag sa att jag ville bli jurist. Och det var väl en liten period. Det var nog bra att jag inte fortsatte på det spåret. Men så sa hon att min mentor då tyckte att jag skulle bli gymnasielärare. Eller lärare. Mm. Och då blev jag sur. För att jag tyckte det var en förolämpning. Mm. Men det har landat lite. Mm. Men det känns som att det är någonting som passade. Men ändå. Faktiskt. Och jag hade liksom en... Alltså jag pratar ju om honom så mycket. Men jag hade en så fantastisk lärare. Mm. I filosofi. Så alltså han var... Alltså det är den bästa läraren jag haft. Vi stötte på honom. Fast vi, han såg oss inte. Nej. Men Ophelia visade honom. När vi satt runt och tuggade. Vad var det vi gjorde? Vi var på biobar. Mm. Vilket är... Vi drack, du tog en, men vi drack inte generellt. Det var bara jag som drack. Det var på min födelsedag. ja, vi satt där i alla fall. Ifall ni såg min vlogg. Och då gick han förbi. Ja. Helt enkelt. Och jag hann inte, för jag trodde att han skulle stanna där. Så då hade jag tänkt gå fram och säga det. Men jag hann inte. So if you see this. Ja, Per. Love you, Per. Our love. Okay. Jag har sökt gymnasielärare. Filosofi och sen så svenska som andra. Uppsala. Yeah. Det är ju sorgen alltså. För att du flyttar efter... Vart är min innan borste? Men alltså för att du ska flytta. Så mycket hat. Men alltså det känns ju läskigt eller så här. Jag vet ju att du är trött på Karlskrona liksom. Och det blir ju så när man har vuxit upp någonstans. Ja. För så var ju jag med där jag växte upp. Att jag var så less på det och ville därifrån liksom. Ja, och det är typ... Alltså, och det är en så liten stad. Alltså, Karlskrona... Vad gjorde du nu? Hela flög djur! Men det har hänt med mig.
Det var inte så bra. Att det blir så, alltså Karlskrona är så liten stad. Och jag såg att Karlskrona har blivit utsedd till Sveriges sämsta studentstad. Ja, då blir man kanske inte jättepepp på att plugga här. Nej. Så om ni har funderat på det, don't. Gå inte hit, helt enkelt. Lite så. Stay the fuck away. Ja, jag ville bort lite. Ja, och det är kul att liksom få upptäcka eget lite. Ja, men lite så. Och så kommer man inte tillbaks. Ja, det är bäst för dig. Och du två. Ja, verkligen. Hänger ut dig. Ja. Hemsök. Okej, tre bästa dragen hos den andra. Lojal. Alltså, vi har väldigt lika drag. Ja. Men du är väldigt lojal. Det kan jag faktiskt stolt säga. Mm-hmm. Extremt. Extremt lojal. Du är bara så här genomsnäll. Men det är ju du också. Vi har ju lite problem med det. Ja, att vi lätt kan vara för snälla. Och det är därför jag... För jag hade kommit lite längre i badass-fasen. Mm. Och då har jag ju fått med dig på det. Och då har vi varit badass med varandra. Och hjälpt varandra att vara mer badass. Och liksom stå upp för oss själva. Mm. Det. Alltså, för det är verkligen så här. Att ha en vänskap där man utvecklas positivt. Ja, av varandras närvaro. Liksom. Snäll, lojal. Och sen så typ bara... Alltså, trygg och rolig. Ja. Alltså, vi har ju så roligt tillsammans. Och, alltså, våran vänskap är bara så... Enkel. Mm. Alltså, man behöver aldrig... tvivla på varandra. Man vet att man har varandra liksom. Mm. Mm. You're so cute. You're so cute. Det här är lite roligt. Om ni skulle ha gjort en kompis-tatuering, vad skulle det vara? Det sjuka är att vi ska ju göra det. Ja. För att vi hade pratat om det och sen i födelsedagspresent så fick jag att vi ska göra det. Så att alltså jag är så taggad på det här. Det ska bli jätteroligt. Ja. Och jag hittade något så himla fint. Det var så här två fier. Alltså fatta vad fint. Så har den ena. Och den andra. Har den andra fen. Japp, och du har kommit långt. Du är redan på ögonen. Men det är ju sån... Jag ber om ursäkt. Du får att komma långt. Men jag är så effektiv. Ja, det är du. Sen ska jag ha det. I have no time for this. Det är skönt att vi inte har så himla tidspress. Eller har vi det? Klockan är 4:45. Men det är ju inte stressigt ens. Nej, vi har ändå gjort våra mat. Vi behöver inte så färdiga när de kommer. Nej, det är deras problem. Nej, så det är planen i alla fall att vi ska göra en sån tatuering. Mm. Typ någon gång nu under våren. Vi har haft som tradition nu typ. Alltså att vi har åkt och tatuerat oss. Det verkar ha varit en gång. Va? Va? Ja. Men jag har gjort det i alla fall tre gånger. För dig har det kanske varit. Men jag är gärna med. Du får haka på den traditionen nu. Om det är så. Nej, men alltså att jag, för det är så roligt också för att jag har ju tatuerat mig på våren. Mm. Innan sommar liksom. No shit att våren är innan sommar. Det är efter året för mig. Förresten, det är faktiskt en rolig grej. Mm. Att när du ser året, om du tänker månaderna framför dig, hur ser du det? I en cirkel. Mm. För att vissa ser i en linje. Men det är ju sinnessjukt. Ja, för i Sverige är vi uppvuxna med att man har en sån här cirkel och så målar man lite årstider och sånt här. Det är så sjukt. Men vad gör inte alla det? Nej. Det är typ i USA att de lär sig så. Men vad gör alltså? USA bara. Det är så mycket som är tveksamt. Okej, nu kommer vi till makeup gurus back här. Bästa sminkmärket tycker vi. Mm. Har du något du gillar? Nej. Inget särskilt. Faktiskt. Hä? Jag har jätteblandat. Alltså, varför har du en himla borste? Vad är det för borste? Men ja, Kaja kan vara trevligt, men... Inte ja, när den ramlar ju. Nej, men alltså man har ju en del av Kaja. Men alltså mitt favorit är egentligen Charlotte Tilbury. Det är luxury, men alltså it's worth it alltså. I could never afford that. Essence. Vad hemskt jag framstår. Fast det är du som har tipsat om det här faktiskt. Ja, alltså, det är skitbra. Det här kommer ju. Det är hudvård. Min. Det är Ofelias grej. Hudvård. Alltså, bästa hudvårdsmärket, om du ska säga något. Just nu så är det ju väldigt mycket så här K-beauty. Mm. Och då gillar jag COSRX. Heter det så? Jag känner inte till det. Är det det? Jag tänker det är det här, ja, men det är det. Ja, snigelserumet. Och det är jättebra. För det vill jag prova. Det är jättebra. Sen så har jag ju typ... Alltså, lite så här basgrejer som man har. Som man kanske inte... behöver inte vara något särskilt märke. Men typ så här...
Solkräm använder jag varje dag. Alltså verkligen SPF 50 i ansiktet. Niacinamid är en bra ingrediens. Det använder jag med. Om det inte är för hög koncentration typ. Ja. Typ mellan så. Ja, typ 5% är ganska bra. Så jag har med typ en 10. Ja, men min är också 10. Men jag blandar ut den med min sån snail-grej. Mm. Och sen, vad heter det? Som vi har på kvällen. Retinol. Ja, retinol. Det är väldigt bra. Golden ingredients. Och jag gillar C-vitamin på dagen. Ingredients. Nej. Så international. Ja. Okay. Nej, jag gillar helt enkelt, vad sa jag? C-vitamin på dagen. C-vitamin, för det ger glow. Ja. Och jag har ju så känslig hud, så jag kan ju typ inte använda det. Inte? Nej. Är C-vitamin starkt? Alltså det, för jag tänker att retinol är starkare då. Ja, men det, jag har ju en jättesvag koncentration. Men typ C-vitamin kan vara, att, alltså vissa får typ outbreaks och så. Och jag har ju liksom typ akne. Nej, okej. Okay. Det kommer ju låta jättedumt för folk. Så, alltså, såhär, men vadå, du har ju gått på akne-medicin. Ja, eller på, så det, alltså såhär, vad heter det, sån kräm liksom. Mm. Men sen så slutade jag med det för att jag tyckte inte det funkade och det blev bara värre och så sket jag i det. Men alltså det är en sån sak. Alltså ta aldrig hudvårdstips från någon som har så här clear skin. Alltså jag tvättar bara med tvål och använder Nivea-krämen. Ja, men det är ju klart att allt funkar för dem. Alltså jag blir så arg för att hade jag gjort det, alltså jag hade haft finnar i hela mitt ansikte. Nej, precis. Jag har ju haft under mina tonår, det har blivit bättre, men jag har haft sån otrolig oljehy. Alltså på en nivå att inget smink sitter. Det var helt liksom äckligt typ runt näsan för att det var så mycket fett som blandades med sminket att det bara separerade allting. Och då tänkte jag så som många tänker att men vi torkar ut huden. Nej! Alltså man ska ju ha bra rengöring och sånt här. Men det är väldigt viktigt med fukt. För att man torkar ut huden kan ju göra att man får massa finnar och outbreaks liksom. För huden reagerar ju tvärt emot liksom. Ja, precis. Och typ en annan sån grej är ju typ att ifall du är så flagig och torr. Alltså absolut inte exfoliera. För det är en sån grej som många gör typ när de har, men du vet, så flagor typ. Och man säger, men då måste jag skrubba bort dem eller så. Nej. Alltså du förstör din hudbarriär. Så please don't. Och vad tycker du att de ska göra istället? Då tycker jag att man ska fuktbomba. Alltså ifall man kan så hade jag tagit alltså typ någon fuktkräm. Eller först kanske någon essens, någon fuktkräm. Och sen låsa in det med någon fet salva. Alltså Veleda. Skinfooden. Ja, superior. Jag har både den lite mörkare gröna för den är jättetjock. Så att den är verkligen jättebra för att slug the skin med. Och sen så har jag den ljusgröna som är light version. Skitbra. Så den kan jag använda typ på daglig tid och en annan på natttid typ. Är det inte den Margareta Gräs brukar tipsa om? Ja, jo, men det är det säkert. Margareta. Queen. Vem av er är smartast? Ja, vi har ju en som kommer från högskoleprovet idag så att det säger mig ganska mycket. Sen så är väl det också för att jag har haft förutsättningar att inte blivit mobbad i skolan och... Ja, det ligger väl något i det så. Också. Du är inte så att du är korkad. Det är bara att du inte har fått förutsättningar liksom. Jag tror i alla fall inte att jorden är platt. Nej. Det finns ju folk som jag. En fördom jag har med influencers med, eller som har med influencers med vän. Hjälp, vilken konstig fråga. En fördom jag har med influencers med vänner är att influencern betalar allt. Okej. Okay. Typ att man köper sina vänner. Eller? Alltså nej. Eller vad? Alltså sen så... Vi delar ju på väldigt mycket typ... Ja. Sen så får ju... Alltså du får ju grejer. Och det är ju så här, ja, givetvis får jag hem massa pressutskick. Vad ska jag göra med alltså allting? Alltså det, jag har haft liksom lådor fulla med produkter. Jag kommer aldrig komma hinna... Alltså så det är ju klart att jag hellre då ger bort det. Till någon som får nytta av det än att det liksom ligger och ruttnar hemma hos mig liksom. Ja. Så att jag tror att snarare att det handlar ju inte om att influencers då betalar allt för sina vänner. Utan det är snarare att de är givmilda. Ja, ja alltså, men verkligen. Jag menar du hade ju kunnat så sälja det på en plick eller vad som helst. Ja precis, men jag väljer att ge det. Ja. Istället. Och jag menar typ så här, ja men om vi typ ut och äter eller hittar på vad som helst, det är inte så att du betalar för oss. Nej. Alltså du vet så här,
Nej, precis. Men sen så typ, ja men... Men det är väl som i vilken... Ja, men alltså sen är det väl typ som i vilken vänskap som helst. Ibland så är det så här, någon betalar det och sen ja, nästa gång betalar jag. Och så det jämnar ut sig i slutändan typ. Ja. Ja, har jag tendens att jag gillar ju att hoppa. Ja, och skämma bort folk. Ja, för det tycker jag är väldigt roligt att... Fast nu var ju det typ svaret på frågan att jag köper. Fast ja, men det är ju inte... Alltså det låter ju dumt. Men alltså så här. Ja men typ när man förlorar, det är klart att man ger varandra presenter. Eller ja. Vet så här, men det är inte så att jag inte köper grejer till dig. Eller... Nej, precis. Och sen så ska ni faktiskt, alltså så här, jag kluckar. Ja, alltså jag tjänar... exakt. Så jag menar... Inga pengar. Ja men verkligen, och då är väl det lite det minsta man kan göra. Alltså, vara lite givmild. Jag menar... Charity! Vad sa du nu? Charity! Och nu har vi verkligen trasslat in oss på det. Det blir nog mycket att redigera. Jag känner det. Det var så, nej! Men... Men ja. Det är inte så att du köper dina kompisar. Det är ju mer, det kanske är mer det de menar. Alltså det är inte så att du, att vi åker på resor och du betalar och alltså du vet så här, såna grejer som man typ har sett. Ja, för det exempelvis var ju när vi var ute någon stor var det ju att vi betalade ju våra resor. Ja, som man gör liksom. Och sen absolut, jag kan tänka mig att det finns alltså röviga influencers som alltså är pissiga människor som måste betala folk för att vara med dem. Alltså ärligt talat. Ja, men jag menar så är det ju med människor. Alltså det finns ju människor till allt. Ja. Oavsett influencer eller inte influencer. Mm. Period. Oh, period. Något som fascinerar mig och fel är att hon har ett, alltså en, ett, vad heter det, vokabulär av, eller jag vet inte hur vi ska använda, alltså ett bibliotek av memes i hennes huvud. Så en TikTok-playlist. Ja. Det är sjukt. Hur går man igenom ett breakup? Och hur låter jag bli att inte höra av mig till honom? Alltså. Nu verkar jag fel person att fråga. Alltså jag har ju ändå kompis-breakups. Ja, det kan vi ju utgå ifrån. Ta tid för sig själv och prioritera sig själv. Mm. Gör saker man blir glad av. Hänga med folk man blir glad av och mår bra av. Och hur låter det bli att inte höra av mig till honom? Know your worth. Mm. Alltså att man förtjänar bättre. Du är liksom klar med den där skiten nu. Ja, men verkligen. Jag tror en grundpelare är ju liksom att lära sig att älska sig själv och inte basera ens worth på någon annan. Och sen så här, en sex... Eller det behöver inte ens vara att man hatar varandra. Liksom. Eller, nej, så alltså, är det så. Också. Och det här, alltså, ibland så är det så mycket lättare om man bara hade hatat varandra. Eller du vet så här. Mm. Att, ja att man ja men liksom lära sig, eller bara inse, liksom, försöka inse att vi hade det bra en tid men nu vi matchar inte varandra längre. Och att det får vara så, men att man kan ändå vara tacksam för den tiden man har haft och ja, ha de minnena tillsammans. Och sen får man vara jätteledsen. Alltså, ja. Man får verkligen vara det. Ja, jag tror att det är väldigt viktigt att gråta ut. Och alltså så, att bara helt ärligt typ avfölja. Ja, för man ska ha, alltså få göra det. Annars blir man påminn hela tiden. Och ja. Alltså så här, jag fattar grejen med att vara the bigger person och du vet så här. Men bara... Men hur, man måste ju liksom prioritera sig själv. Ja, för sin egen skull. Bara släppa det liksom. Och det blir ju ganska svårt om man hela tiden blir påmind om det. Mm. Liksom. För jag menar, vad tjänar man till att se vad personen gör hela tiden? Det behöver man inte göra. Det är helt onödigt och det kommer inte hjälpa en att må bättre. Får jag låna highlighter? Ja. Den här har jag. From thanks. It's very, very nice. Japp, alltså du är typ klar. Men jag är så snabb. Jag brukar vara snabb. Men just nu är jag inte det. Det är för att jag har så mycket att göra här. Ja, men det är bra. Jag är inte så rutinerad. Förlåt. Alltså i och för sig, jag har egentligen bara fransa kvar. Så att jag är ganska i fasen då. Okay, är du klar? Klar? Ja, typ. Ja, för då kan ju du gå in och kolla på frågorna medan jag... Ja. Jag vet inte hur mycket. Vi kanske har något nytt. Hur långa är ni? Jag är 1,62. Vad är du? Jag med. 1,61,5. Vad är på mitt pass? Gillar och felar K-pop. Inte egentligen. Nej, men jag tog med dig på... Ja. Alltså, fast där har vi ju att säga att jag bjöd dig på det. Men det var ju liksom så här. Det var ju faktiskt så här. Att jag inte hade någon att åka med. Och jag bara, jag kunde inte åka med Carl. Och jag bara,
Jag gör vad som helst för att få se Blackpink IRL. And I made it happen. And I was broke. Ja, och det var ju verkligen en upplevelse. Alltså fattar vad roligt vi hade. Ja, det var väldigt roligt faktiskt. Och vi satt så nära. Ja. Gjorde vi. Men det var väldigt roligt. Ja, det var det. Hur är utelivet i Karlskrona? Ja, yeah, we answered that. With that. Nej men alltså. Mm. Jag menar, jag har ju bara erfarit. Jag blir verkligen stäbbad med själva ögat. Alltså jag har ju bara erfarit Karlskronas uteliv. För jag gick ut första gången jag var typ 19. Och sen igen när jag var typ 20. En gång sen gick jag ut igen. Och jag har också bara varit ute här. Och jag menar, jag tycker mycket har att göra med att det blir vad man gör det till. Mm. För att jag menar, ja det kanske inte är jättestora, eller stora dansgolvet, att rummet eller man ska säga är så stort, så det är ingen gigantisk klubb. Men man är ju där för att ha kul med sina vänner och det, då spelar det ingen roll hur stort eller lite rummet är liksom. Jag vill ju dansa va. Era bästa minska prestationsångestips. Ja just det. Vi såg den innan. Ja, och det är så roligt för att Ophelia är ju den som har sån hög prestationsångest genom gymnasiet. Ja. Det har ju varit extremt. Det har varit på en nivå. Mm. Och sen kommer jag som bara såhär. Ja. Jag kan inte hjälpa dig. Nej, alltså lösningen kanske är terapi egentligen. Men men alltså jag tänker, jag resonerar lite. Att så länge det funkar. Så länge det är. Så funkar det. Ja, men funkar det är ju frågan. Oftast. Men också så har jag ju, alltså jag har sån orimlig bara stress. Och tänker att jag inte kan saker och sen går det jättebra. Ja. Ja men det är ju, du övertänker ju så enormt, ja, att det ska gå skit och sen så mår du röv fram tills det, du har gjort det och då bara så ah, det gick ju jättebra. Men så tänker jag också lite, att min så här default-inställning är att det ska gå dåligt för då blir man mer glad när det går bra. Ja men det är också sant. Så då blir man så här, åh jag trodde det skulle bli jättedåligt så gick det bra och så blir man glad. Ja det är faktiskt och sant. Annars, alltså man kan ju inte gå in och tänka att jag kommer få A och så får man typ. Alltså jag ser ju inte dåligt, men om man tänker att man ska få A och så får man se, då blir man kanske lite ledsen. Precis. Då så då har jag tänkt att sen jag kommer bli underkänd. Och sen så blir man ju inte det. Men det är ju att du går till. Men vad är vårt råd då? Ditt råd? Har det blivit bättre på senare tid? Ja, alltså jag tycker det är bättre nu, för nu pluggar jag på distans. Så att jag kan lägga upp mitt plugg lite hur jag vill. Och det funkar mycket bättre för mig. Mm. Men typ också gymnasiet att. Alltså, ja. Det är viktigt, men det är inte så viktigt. Mm. Alltså, du kan liksom plugga upp och gå till år ifall det går dåligt. Alltså du vet såhär, det är verkligen inte hela världen. Och det är liksom inte pinsamt att behöva längre tid än andra. Eller nej, så här. Precis. Så att, ja. Och också typ så här. Vad jag funderar på det är att jag, om jag hade pluggat här genom nästan att göra det på distans. Mm. För att jag tycker att det är ganska jobbigt att höra andra prata om sina betyg. Ja. Alltså bara, vad fick du betyg? Mm. Och jag bara såhär. Gud, jag var ju verkligen. Nej! Nej men liksom såhär. Jag vill liksom inte höra andra prata om sitt arbete. För då blir jag såhär. Ja men jag fattar vad du menar. Har du någon favorittrend just nu? Alltså. Jag vet inte. Jag, generellt, jag tror inte jag riktigt följer trender så värst mycket. Eller ja, eller nej, alltså det är väldigt mycket jobb bara så här, nej. Men både, jag tror typ att man följer trender utan att tänka på det också. För att man ser saker och sen så bara, ja. Har du något du kan komma på nu som har varit trendigt? Jag har inte koll på trender. 'Cause I'm so original. Snälla, jag är inte som alla andra. Alltså det har ju varit en trend länge. Men det här med kostymbyxor och liksom kavaj, det känns som att det är lite på väg att fasas ut typ. Ja, det är men sant. Det gillar jag. Jag gillar ju mer Y2K. Helt enkelt. Ja. Men det är ju typ trendigt. Ja. Och sen 90s. Jag är lite mer inne på sen 90s. Mm, och jag är lite mer Y2K. Ja. Nu ska vi se. Vilka musikgenrer lyssnar ni mest på? Ja, visar inte att du är så säger det. Ja. Oj, vad bra. She's a Kent. Kent lover. Ja. Jag typ aldrig lyssnar på Kent. Nej, det är ju ett. Det känns väldigt mycket som ett pappaband. Ja, men typ rock. Alltså så här. Mm. Fast inte hårdrock. Nej. Det är inte min grej. Nej. Men typ, ja, jag gillar Kent och så gillar jag Lars Winnerbäck. Mm. Och typ Radiohead. Lite så.
Ja, så jag är väldigt så blandad. Jag älskar ju liksom allt från country till K-pop till svenskt till orten. Ja. Alltså... Men alltså, country gillar jag ju tydligen också. Ja. Men jag var ju på First Aid Kit faktiskt. Ja, kul alltså. Ja, det var jättekul. De är så himla bra. Men om jag säger artist, alltså förut artist just nu, då är det ju Taylor. Och det har det varit länge. Har jag några tatueringar? Ja. Ja. Hur många har du? Jag kanske ska visa. Det känns så tråkigt att bara peka. Jag har den. My skull. Mm. Sen så har jag en här. Som också är Kent. Sista där jag ser dig. Fin. Ja. Och sen så två här. Fina. Sen har jag ett litet hjärta på rumpan. Do you like that? Ja. Och sen så har jag en på ryggrad. Eller bredvid ryggen. Förlåt. Jag blev som alltså roastad. Ja. Efter vi tatuerade oss. Och folk var så. Alltså men alltså tatuering sitter typ lite snett. Ska ja, också. För det var meningen. Jag för att why alltså, be like honey, everyone else alltså, och ha på ryggraden. Det var till och med My som sa. Ja. Vi litar på My. Men alltså jag blev så ledsen, så snäll. Åh, snäll. Ja. Nej, alltså. Den är skitfin. Men alltså det är ju sån grej som men det är också, du har säkert lärt dig ta också, men jag blev så... Du, jag klarar inte av sånt. Alltså. Det är därför jag inte läser mina kommentarer. Nej. Alltså, ska man få tag på mig, då är det typ Insta-DM. Ja. För så kan man såna råttor. Mm. Keep your opinions to yourself. Ja, men för det var nog så... För det kanske var en genuin fråga, men jag tog det som så här... Och så ska de verkligen sitta där. Ja. Och så var det så fjort och som hade gillat. Jag bara, okej. Förlåt. Jag fick mer än mens. Det känns att jag kollade på massa sånt när jag var liten. Ja, alltså... Det var så viktigt. Jag önskar att jag pratade om sånt med när jag var yngre. Men jag tyckte det var pinsamt. Ja, jag tyckte, eller ja. Och det var typ också för att det var så himla... Men jag menar, jag kollade ju på sådana videos själv. Ja, Clara Henry, alltså... Ja. Fan vad jag kollade på hennes samarbete med... Var det Always eller Libres? Always? Jag kommer inte ihåg vilket det var. Men hon gjorde ju massa sådana videor. Och det var liksom viktigt. Ja. Jag tror jag fick min första mens när jag var typ 14. Det var typ sent, har jag för mig. Eller typ, det var kanske inte sent, men det kändes så himla sent. Jag fick när jag var... Jag var verkligen 12. Ja. Jag var 12 när jag fick. När jag gick i sexan då. Det var ganska odramatiskt. Som tur var så hade jag inget vitt på mig eller något. Nej, alltså jag fick min i stallet. Men det var också, alltså, och också typ bara säg till din mamma. Alltså, ja. För det gjorde jag verkligen, eller jag kommer ihåg att jag verkligen gick runt och bara, jag var helt nervös liksom. Ja, för jag sa ingenting. Nej. Men jag visste varför jag hade en mensgrej. Ja. Så då gick jag och tog. Ja. Nej, för jag var verkligen så typ cirklade kring min mamma i verkligen så en halvtimme och såhär. Mamma sa, vad bra att du sa till här med grejer. Så det var ju verkligen så här, det är jätteodramatiskt. Och jag menar, alla som har livmoder har mens. Precis. Vad använder du för shampoo och balsam? Jag använder nioxin. To get my hair to grow. Mm. And it's kind of working, I think. Jag tror inte L'Oreal är det här typ orange som finns på normal. Jag tror det. Det luktar väldigt gott. Hur känns det att vara kompis med en influencer i den här lilla staden där alla känner alla? Undrar om det här är någon från Karlskrona för det står den här lilla staden. Ja. Alltså, inget. Alltså, inget särskilt eller vad man ska säga. Nej, alltså jag menar vänskapen skiljer sig inte så mycket. Alltså... Mer än att typ, jag kan bli igenkänd. Typ när vi går ut. Eller något sånt. Men jag menar, för att en vänskap ska hålla så ska det ju vara kvaliteter. Alltså, det är ju skitsamma om din influencer eller inte. Eller, jag menar, ja, men verkligen. Det skiljer sig inte jättemycket. Man måste ju vara snäll och... Men tycker du att det märks så mycket i stan? Alltså ja, folk kollar ju. Men det känns också som att folk har typ vant sig lite. Vet ja, jag har ju bott här nu sedan 2019 liksom. Men typ när vi har varit iväg alltså, alltså när vi var typ i Malmö vi stoppade överallt liksom. Och typ när vi var i Köpenhamn, kom du inte ihåg att det var en tjej som kom fram? Jo. Och sa att ni förlorade på samma dag. Ja, visst var det, eller var det hennes vän som förlorade någonting? Jo, så kanske något det var. Det var så sjukt va? Ja, var i Köpenhamn. Vad tycker du om Young Royals? Jag älskar Young Royals, har du sett Young Royals? Nej. Jag längtar till nästa säsong. Jag tycker faktiskt att den är jättebra. Jag har alltid jättesvårt för vad heter det? Svenska serien. Mm. Men den tycker jag är skitbra. Ja, nej jag har faktiskt inte sett den. Så vi kan inte svara. We recommend her to do that then. Ja. Jag kollar faktiskt på The White Lotus. Ja, den har du pratat om. Ja, den är bra.
Den är väldigt... Är den på Netflix? Den är på... Men hon är inte på HBO. Ja, det är enkelt. Jag tror det. Men den är jättebra, den är jättekonstig. Och kolla inte på den om du är kvar. Oj. Den är lite explicit. Hallå, jag är typ klar nu. Ja. Men jag ser jättevit ut i kameran. Men jag kände det också fortfarande. Jag hoppas inte att jag är det i verkligheten. Jag har verkligen. Nej, du är verkligen. Alltså det är också en sån grej. Lisa är inte så brun. Och jag är verkligen... Alltså jag är vit. Alltså på en nivå. Alltså typ genomskinlig. Så... Ja, men du kommer i alla fall inte odla cancer. Nej, det är ju en sak. Mm. Faktiskt. Det är ju en fördel. Det är där våra liv skiljer sig åt. Det är jag som lever vidare. Nu ska vi fixa håret och sådär. Och sen kan vi komma tillbaka när vi är fixade och påklädda och allting. Fast du har dina kläder på dig, inte jag. Så kan vi göra ett avslut då. Ses med snart. Sådär, nu är vi klara. Och nu har jag långt hår plötsligt. Och ser ut som en pirat. Jag vill bara säga tusen tack för att ni kollade på den här videon. Vi ska se till att ha en jätterolig kväll. Vill ni ha fler videos med Ofelia, ta tryck tummen upp. Alltså jag vill ju verkligen göra en sån när vi typ svarar på, eller hjälper med råd. Ja. Och sånt. Men, helt enkelt, tusen tack hörni för att ni kollade på den här videon. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!